att spela julmusik och programmera och ännu kombinera lite glögg till det. Så det kan man också göra. Nu ska vi sätta ihop ett instrument. Och som instrument så kommer vi att ha glögg. Och så har vi skrivit ett program i Scratch. Och så kombinerar vi Makey Makey för att då få olika slutna kretsar. Och då har vi gjort oss ett glögginstrument. Och det som ju nu är viktigt när man har glögg som en sån här säkerhetsaspekt är ju att det inte får vara för hett. Eftersom man ska sticka ner fingrarna hit i glöggglaserna. Så var försiktiga. Och här är då Makey Makey. Och den är kopplad då via USB-uttaget in i datorn. Och nu ska jag då göra kopplingar mellan glöggglaserna och Makey Makey. Och Makey Makey den har många olika portar in. Så här ser ni piltangenterna. Det här symboliserar dem. Här har vi mellanslagknappen. Och på baksidan har vi ännu flera ingångar. Så en Makey Makey den tar egentligen över tangentbordet, delar av den. Och det fungerar enbart när man har en sluten krets. Ska vi ha ett kopplingsschema här. För att det här nu ännu ska fungera så behöver vi ha en sluten krets. Då måste jag också ha en sladd som jag sätter där som det står Earth eller Jord. Den ska vara svart. Och den kniper jag fast i ringarna på mitt finger. Och då är jag en del av kretsen. Nu har vi då gjort oss ett byggt vårt egna instrument. Det skulle lika bra kunna vara bananer eller morötter eller någonting annat som innehåller elektroner som är rörliga. Nu har vi då alltså hela skalan. C, D, E, F, G, A. Oj då, nu är det nog något fel i programmet. Den sista... Nåja, nu har vi då stämt vårt instrument och kollat koden är rätt. Och nu är det då dags för julmusik.